Idag ska jag isbada i badkaret. Varför då, undrar ni? Jo, för att jag har gjort något som heter Wim Hof-metoden i 3 månader nu. Och den går ut på att du gör andningsövningar och kallduschar, eller tar kallbad varje dag. Och jag är på max i duschen nu. Jag kör på det kallaste. Och jag känner att jag behöver ta det till nästa nivå. Och eftersom det är mitt i sommaren och inte går att bada i havet eller i sjön, så har jag skaffat massa is och kommer att tappa upp ett isbad i badkaret. Jag är glad om jag klarar 10 minuter alltså. Men jag nöjer mig med 5. 5 är ändå bra eftersom det är första gången. Om ni vill veta vad Wim Hof-metoden är för någonting, så kommer jag lämna en länk här nere, så kan ni kolla in det. Men det är alltså, med andningen så syresätter du kroppen på djupet. Alltså långt ner i lymfsystemet som börjar jobba och förnya dina celler i kroppen. Vilket gör att pH-värdet höjs och kroppen börjar bekämpa inflammation av sig självt. Och det här är ju alltså bevisat att dels att det bekämpar inflammation, men även att det utsöndrar alla de goda ämnena i din hjärna. Så som serotonin, adrenalin, oxytocin, melatonin, sa jag kanske, cannabinoider. Alltså din hjärna utsöndrar massor med goda grejer som gör att du blir dels lyckligare, gladare, piggare. Jag har till exempel fixat mitt sömnschema helt. Jag sover jättebra, jag somnar på kvällen. Jag är mycket piggare på morgonen. Jag orkar mycket mer när jag tränar och min kropp behöver inte återhämta sig alls. Jag får ingen träningsvärk längre. Min uthållighet är bättre på alla plan. Min disciplin har blivit bättre. Främst av kallduscharna, tror jag. Jag är så sjukt frälst av den här metoden för att den har gjort så mycket bra och jag har märkt så mycket på så kort tid. Och nu vill jag ta det till nästa nivå. Så nu kör vi kallbad. Det kommer nog göra jävligt ont. Jag är lite nervös så, men det ska bli väldigt skönt också. Vi kör! Jag skulle ha haft lite mer is, men alltså det räcker ju. Hur taggad är du? Jag är jävligt taggad. Det ska bli skönt. Ja. Jag är lite nervös faktiskt. Jag sa förut att jag satsar på att vara i 5 minuter eller 10, men nu är jag glad om att klara 2. Den som lever får se. Det är jävligt kallt. Jag funderar på att bara slänga i de här påsarna. Jag orkar inte hålla på. Ja, gör det. Ja. Nu kör vi. Nu ska pappa bada. Och du kommer att skvätta på henne. Mm. Kan du gå, Astrid? Kom, Astrid. Ja, där. Ja, det är vatten där. Så, ja. Hur går det? Det går bra. Händerna gör onda. Mm. Ja, det var inte dåligt. Fötterna. Mm. Uff. Kom, Martin, kom. Det är jättegött. Hur känns det nu då? Kallt. Ja. Måste ner mig alltså. Tänk att du är i nu. Vad är det här?
Ja, det var faktiskt inte lika farligt som jag hade trott det där. Alltså det var jävligt kallt, men man klarade, alltså jag klarade av det. Jag antar att det beror på att jag har byggt upp och härat ganska länge med kallduscharna. Visst var det en utmaning, men det var inte så att jag fick så ont så jag inte visste vad jag skulle ta vägen. Jag tror andningen hjälper till väldigt mycket också. Jag utmanar dig att börja. Börja på mitten av kranen och så sänker du ner därifrån. Det var så jag gjorde. Så kan du duscha kallare och kallare. Kolla in andningsövningarna. Kolla in metoden.